Ja, här höll jag på att missa start nummer 4, för jag hörde inte de skräck. Vi ser då. Lite långt avstånd, så det kan bli lite skakigt. Och vi har ursäkt för detta. Jag zoomar in lite mer så. Eller zoomar bort med det. Zoomar ut heter det. Vi ser nu, är hon på väg ner mot upphoppet här. Den kommer hon göra. Så hon är uppe över jordhögen. Och så bär det av mot vattenhindret. Och där var hon färdig.